morgon, god morgon. Det är dags att starta en ny dag. Klockan är 6:30. Vi är redan på plats på jobbet. Och den här veckan har Tilde varit med mig. Hon har prao hos mig. Så att hon har fått göra en massa roliga saker. Så nu tänkte jag få göra den här dagen. Det är en väldigt lång dag idag. Med det är coaching, det är PT-kunder. Det är olika pass. Det är specialpass idag också som är inbokat och beställt. Möten och sen massa konståkning såklart tillsammans. Så här tänkte jag att ni kunde få en liten inblick av vad Tilde har varit med om än så länge den här veckan. Det var rätt så jobbigt. Och det är såhär, har jag inte fått abs imorgon så är det inte värt det. Då tänker inte jag göra det igen. Absolut inte. Men ja, men nu vet jag varför hon är en häxa i alla fall. Det med på praktik är ju bara, eller prao hos sig är ju bara så kul, eller hur Tille? Mm. Värsta sniggingen där. Jag vet. Vi är hos Sussi. Och jag ska plåta lite bilder till min hemsida. Fotat lite och Sussi, du fick ju också fota lite. Eller hur? Det var lite kul. Mm. Så har vi tagit lite andra bilder som kommer synas lite senare som en liten hemlis. Så var det väldigt roligt. Det är en hemlis helt enkelt. Vad ska vi göra nu? Nu ska vi gå och äta lunch på Klappbrygga. Vi är sjukt hungriga. Så det ska vi göra. Mm. Ja, bra. Jag har precis haft min första coaching och låtit Tilde få hänga lite utanför. Och nu har jag hittat henne. Hon är helt slut, stackaren. Kolla in, det här är ju roligaste ever. Min lilla praktikant har somnat i hörnan. Medan jag har jobbat. Alltså hur roligt är inte det här? Tilde! Tilde! Dags att vakna nu. Det är hårt att vara med sin mamma på jobbet under en hel vecka. Alltså hur roligt är inte det här? Då har vi lite paus. Passa på att fika lite, mysa lite. Och jag tänkte att... ja, hon har vaknat förresten. Så, hej Tilde. Hello. Har det varit en slitig vecka? Mm. Har det varit kul då? Du är lite mosig än va? Med lite frukost så kommer vi snart igång. Jag börjar ju alltid mina dagar väldigt tidigt. Så att, men vi slutar ju andra sidan också mycket, mycket senare. Så nu tänkte jag så här. Att nu ska Tilde få ta över vloggen ett tag. Och så får vi se vad hon hittar på. Eller hur Tilde? Yay! Rise and shine! When I think about the way we used to be. Det var till och med så att folk gick in
för att kolla vem det var som låg där i hörnan. Skitkul. Sen när vi kommer hem så ska mamma åka skridskor. Och sen så ska jag få träna mamma hårt. För att hon har plågat mig den här veckan. Och då får jag göra detsamma på henne. Så det ska bli jättekul. Konståkningsträning och jag väntar på att hon kommer hem, för att när hon kommer hem så ska jag plåga henne. Och jag har hittat lite jobbiga övningar som hon ska få göra. Först så ska hon få göra burpees. Jag vet inte hur många, men det ska vara jobbigt. Sen ska hon få köra plankan och jag tänkte att vi ska köra plankan och sen ska hon få så här gå upp och ner så här med armarna. Och sen ska hon stå och jägarvila. Jag vet inte hur länge, men till som tycker att det är så här jobbigt. Och sen när hon tycker det är jobbigt, då kör man typ 10 sekunder till. Det var där liksom så här. Och sen skrev jag fällknivar, jag vet inte om hon kan göra det. Men jag skrev upp det i alla fall. Och sen Russian twist, för att... Russian twist och sen båten, det gjorde vi i måndags. Och det var jättejobbigt. Och då så bara skrattade hon åt mig liksom, för att hon sa att... Hon bara, men nu ska vi typ bara gå och typ göra ett lugnt pass. Du kommer liksom inte ens svettas. Och då så gjorde vi Russian twist och båten. Så att då ska hon få köra dem två, eftersom att hon skrattade åt mig när jag gjorde det. Och sen så armhävningar. Och jag ska leta efter några fler för att det ska bli ett tag. Men det är de jag har så länge och jag hoppas att det blir jättejobbigt, för att då blir det kul att kolla på, eftersom jag bara ska sitta och kolla på liksom. Men ja, så att nu väntar bara jag på henne. Men så att jag i alla fall är jättetaggad. Och får inte hon träningsverk efter det här, så måste jag ju göra om det. För att hon måste ju få träningsverk, för annars blir det inte jobbigt liksom. Och då får jag göra det svårare. Nu är det alltså dags. Nu ska Tilde plåga mamsingen. Eller hur, Tilde? Ja. Okej, vad ska jag göra? Nu kör vi. Först kan du göra båten. Båten? Okej. Okay. Och inte den vanliga båten, utan nu ligger ner ganska så här. Som vi gjorde på Magnus. Okej. Okay. Det var hemskt. Ja, men säg något då! Du får du veta sen. Hur länge ska jag inte? Jag säger till när du ska stanna, som du brukar säga. Okej. Jag behöver veta när jag ska sluta! Nej, okej, jag kör 10 sekunder. Okej. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1,5, 1,5. Nu hoppar du 2 sekunder extra. 2. When I think about the way we used to be, when I think about the things you took from me, Oh.
göra så långa pass. Det kommer att kännas en... Jag kom på det själv. Ja, ah, bra. Mycket core, mycket jobbigt, mycket puls. Grymt. Nu ska Tilde åka skridskor. Jag ska cykla. Jag har en cykeldejt. Och sen så ska vi ha filmmys. Och imorgon har Tilde sin sista praodag. Och då blir det 2 yogapass blir då. Så blir det bra. Bara. Bara. Nej, men jag är så van med att det ska vara så här. Nej, men det är skön fredag. Så tack för att ni har kollat. Och glöm inte att gilla och att prenumerera. Så hörs vi. Tjigaling! Är det slut? Ja. Så vad skulle du säga nu då? Tjigaling! Tjigaling!